Nej. Varför du göra så? Så, nu är vi klara. Nu går vi igång. Nu har vi festat, David. Visst, David? Har du festat klar? Ja, nej. Var det roligt? Jag har inte festat klart. Det är lite Och kvar, henne va? med alla personer. Jag fick knappt vara med. Och jag fick knappt spelet. Felet? Vad menar du fel? Spelet? Vad hände med alla personer? Nästa Vi vecka. var helt ensam. Ja, det var jättebra med familjen. Det som var... Hör du vad han säger? Det var tyst. Ja, David har bajsat. Nej. Ja, men se på svenska, jag fattar. Jag fattar nu. Hasta la próxima. Hasta la próxima, baby.